Och vi har start, lopp 5 om 5 minuter till start. Femton sekunder. Och då rullar startbilen på nytt för lopp 5. Hundra meter kvar till start. Utifrån tre Vandram, fyra Artikosack. Fyra Artikosack till ledningen i region 3 Vandram, tredje ett Symfoni Teamer. 5 Staro Kickback, 7 Super Benny. Där i andra spår lägger ner 3 Rytter för 2 Krister. 50 Ytter just nu för 10 Starstruck ur svängen med 4 Artikosack i ledningen. 500 meter, kilometertiden 15,1 med i ryggen 3 Vandram, 5 Star och Kickback först i andra spår, därefter 7 Super Benny, 2 Krister som 4 i andra spår, 8 Ilmihuligan med i Dennis rygg, 10 Starstruck, 4 på innen 11 Stella Nova Race, 5 på innen 12 Andy Pandy 1 med i klungan 6 Power Memphis. Strax upp till kilometern, främst 4, Artikosack. 1000 meter, kilometertiden 16,9. På gång då från kön 10, Starstruck. Hon är där i tredje här med knappa 1500 meter till mål. Artikosack utvändigt 5 Star och Kickback i ledarregion 3 Vandram där i tredje 10 Starstruck. Med pinnen 1 Symphony Teamer där som 2 i andra spår, 7 Super Benny lägger ner i andra spår, 2 Krister, 8 Ilmio Hooligan. 1200 meter till mål, ledande 4 Artikosack nu med 10 Starstruck på utsidan strax ut på slutrundan. På innerspår 3 i Vandram, 1 Symphony Teamer med att pinnen även Duon 11, Stella Nova Race, Independent One. Provar en bit ner, gör nu 7 Super Benny långt fram till Duon 4, Artikosack, 10 Starstruck. 10 Starstruck, hon lägger press på invändige 4, Artikosack.
Vi kommer upp till 2000 meter, de två varven, kilometer, tiden 16,6. Då är Tio Starstruck den nya ledare, en bit ner i andra, tre i Vanderam, 11 Stellanova Race. Vi har dem här i mitten av svängen, lucka för ledande Tio Starstruck. Har några längder till, tre Vanderam, 11 Stellanova Race, hon är tredje. På väg hem ur svängen på innen, Tio Starstruck. Tio Starstruck, andra. Evandram. Kort bit kvar för Tio Starstruck. Sara Strömberg. Tvåa, det var nummer tre, Evander Am. Och trea, nummer 12, Andy Pandy One. Nummer 10, Starstruck, där ett sjuårigt sto efter SJ's Caviar undan Venus de Luciar, uppförd av Vanja Siovatti och Jörgen Westholm. Det är Bengt Vedin, HB i Danderyd, som äger Hans Strömberg, tränar och körde till seger med Starstruck som vinner på tiden 16,6. I och med dagens seger så har hon tjänat över 400 000 i år. Fantastiskt fin siffra, Hans. Ja, det är helt otroligt. Man fattar inte att hon har fyra nollor nu innan den här starten, men hon räcker inte till på sommaren och riktigt, så att, men nu är det vinter på gång, så nu kommer hon att klara sig bra. Jag tänkte säga det, är det hennes årstid som kommer? Ja, men det tror jag. Det går inte lika fort i loppen och det är hon gynnad av. Vad vill du säga om dagens insats? Ja, jag gick ju fram. Jag såg absolut ingenting, så jag fick lov att styra på. Och jag kom ju fram lindrigt, så att, nej, hon gjorde det jättebra. Hon verkar ju ha en härlig inställning. Ja, det är en riktig hedersmär. Har det varit ett bra år? För jag påstår att det har varit ett väldigt bra år för din del. Ja, men det måste man säga. Det har rullat på mest hela tiden. Så att, jag är jättenöjd. Jag har inte så mycket hästar. Jag har ju 10 körhästar. Så att, det ser bra ut. Lycka till framöver med Starstruck och övriga stallet, Hans. Tack så mycket.